alla som bara, ja, epadunk överallt. Vad är det? Det är kul att bilkulturen växer, men de kan ju ha någon annanstans. Nice! Ta det här då. Moppe! Halle kamera är rädd. Jävla snyggkeps! Snyggkeps! Är du rädd för kameran eller? Aldrig. Jävlar vad röd jag är. Det här står du. Är det här fest eller? Det är dunderfest. Jävlar, är Lilja tröja där också? Ja! Dunder supportrarna. Så kommer han med klibber också. Look at this! Look at this! Det här är faktiskt den senaste loggan som ingen har egentligen sett. Det är massa ändringar på den, men det får ni se längre fram. Schysst! Yeah! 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 Ja, den börjar vara på ett däck den där. Då skiftar han bara när jag ser till andra. Yeah! Sköna! Yeah! Yeah! Yeah. Yeah. Ja. Jag lär sig bakhjul. Jag lär det går. Ah, polis, polis. Ja. Hej på er och välkomna tillbaka till en helt ny video. Ja, ni ser. Vi befinner oss på en bilträff i Mediamarkt. Och hade väldigt många A-traktorer. Jag vet inte ifall det var någon som firade att det var typ 5000 reggade A-traktorer eller någonting. Men något sånt är det. Så vi försöker se om det finns något här. Eller något kul som händer. Vi märker. Yeah! Börna! Full gas! Wee! Jag bara, nej. Du får liksom... Nej, du kraschade. Jag har hittat, jag har fyndat. Det är någon som gillar fågelfrön här. Åh, jävla påsen här till och med. De rensar hela jävla påsen. Yeah! Hej, hej, hej. Jävlar. Ja, det var ju kul att vi hann se den där bilen. Hej då. Han är arg. Okej, vi är på lite race nu igen. Det är typ folk överallt. Men det, folk är ändå vettiga här, de ställer sig upp långt bort från alla bilar. Så det är jävligt bra. Lilja, den största ligist här och så vidare. Ambulans, hallå! Fan, jag såg det i bloggen. Det var Abdallah! Snutbilar! Det var Abdallah! Folk flyttar, det är en ambulans! Nej, det är Abdallah! Vänta, Lilla kommer fram, det är en snutbil! Jag tror precis! Kolla, nu står det väldigt stort.
En piquébuss. Hela familjen i bilen. Spännande. Jävlar hur det går. Kolla här då. Vad Dr. Madiz fixar. Jävlar vad fresh det har varit. Och så en svart Kizar-logga. Så det har varit skitbra. Mycket mer stilrent. Very nice, very nice. I like a lot. Han gömmer sig för kameran. Han är lite som Lilja han. Vad drar. Fan, har du inte tvättat här? Jag springer upp och dungar bara så vanligt. Fan vad bra det har varit. Han har så här plottrat ut de här eller vad det heter. Och designat om lite grann. Rundat till alla hörn. Fixat och trixat. Jag skit. Det här härliga gänget, vi är tillbaks i verkstaden nu. Vi avslutade ju lite det där racet som vi var på, eller bilträffen vi var på, det avslutade vi lite tvärt, typ sådär. Men som ni såg, det sista var att polisen kom, så att vi bestämde oss för att vi avviker istället och åker hem. Så att det var det vi gjorde, och sen började det regna och så att vi såg inte så mycket mer. Jag såg, de hade delat typ att någon hade blivit arresterad efter det där. Men det var ingenting vi såg tyvärr, så att vi vet inte vad som hände riktigt. Men hoppas det gick bra för alla. Och som sagt, så länge alla sköter sig och allt är i sin ordning, så tycker jag faktiskt det är kul att vara på sådana saker. Och ja, så länge alla visar respekt för polisen också, för de gör ju sitt jobb. Precis som jag gör mitt jobb när jag sitter och svetsar, så ska man ju respektera det. Så är det bara. Så att ja, skitroligt faktiskt att ta del av saker och ting och se lite blandat. Men ja, vi är tillbaks i eländet. Vi måste börja tömma det här stället. Jag har faktiskt tagit ett par dagar bara typ tagit det lugnt och inte gjort så mycket. Vi var på den där träffen som ni såg, och sen så har jag kanske bara tränat lite och tagit det lugnt och bara försökt njuta lite av livet också samtidigt. Eftersom det är ändå inte förrän typ måndag nästa vecka som de ska börja med golvet. Så att vi har ju tid på oss att flytta ut allting. Men det kan vara skönt att påbörja lite idag, så att jag har några polare som kommer hit snart och ska hjälpa mig börja lyfta ut lite grejer. Så ja, det är väl inget annat än att bara ta tag i det och göra det. Och så måste jag verkligen tacka alla er underbara, alltså ni är fantastiska, som har skrivit och köpt merch och sånt efter den senaste videon där. Det är helt sjukt. Det finns en del kvar för er som vill ha, så att det är bara skriva, skicka DM. Men ja, jag uppskattar verkligen all er support. Ni är helt, helt fantastiska och det är så kul att ha er med. Och det är så kul att få försöka leverera massa nya videos till er. Det kanske inte har varit de absolut roligaste videosarna nu på senaste tiden, bara för att det har varit lite
upp och ner med allting. Så, men det kommer bara bli bättre. Så att vi bara fortsätter kriga ihop här, så ska ni se hur bra det kommer bli. Men ja, vi väntar och ser när polarna kommer in. Så sätter vi igång och bara bär ut lite grejer. Så fort man stannar kameran då blir alla knäpptysta. Nu står alla och skrek här. Vi säger att vi inte tillägger något. Vi gör det här som ingen bäst. Vi har 5 veckor semester. Vi kommer hit, hjälper till. Ja, vi ser. Vilda grabbar. Ja, vi har fått bort en jäkla massa grejer. Som sagt, lyftan är väl där vi får ta bort sist. För det. Ja, vi börjar om. Nu fick de för sig börja prata helt plötsligt. De var tunga nyss. Tysta nyss. Nej, men lyftarna får vi ta sist för att vi behöver vara lite mer man för det och orkar inte just nu att träningsverk hela kroppen. Och sen kompressor och sånt låter vi vara så länge för att det är som sagt det är ändå en vecka kvar till så att det är, allt ska vara helt tomt. Så då kan vi ändå, om något litet jobb kommer, kunna göra det. Så det är skitbra, men ja. Det känns bra. Alla rör, alla prylar runt omkring är borta. Så det här är ju bara små plock kvar. Men nu ska vi springa över till EM Racing. För vi hörde att han håller på att mappa en bil där borta. Så vi kollar vad han håller på och mappar för någonting. Kolla vad nice. Våran lokala liksom. Där borta. Och här. Här har vi EM Racing. Så att det är väldigt nära och bra. Kan man bygga lite bilar. Skicka över. Ska de mappa så här. Oj. Nu fick jag en åsna i halsen eller något. Så ja, den där är bra. Det är ju klockrent. Det där är hans värsting bil. Den har 2 JZ. Har du kört idag eller? Nej, det var i... Kolla. Tisdag var det. Tearshine, såklart. Ja. Tearshine. Det är grejer rakt igenom. Ja, det ser. Här har vi en trogen. Ja, herre. Kolla där. Ja. En brownie bil eller grön brownie då? Ja, visst. Du vågar mappa helt själv alltså. Ja, det blev ju så till slut. Hur fan vild. Vild man. De har ju skottat en motor på den innan. Ryker lite. Jaha. Ja, underbart. Sitta inne i bilen och bara forsar in rök och lukta bränt. Så är man själv också. Det krävs bollar då. Ja, det gör det. Big balls on this man. Exakt, hur fan har du byggt det här? Nej, alltså seriöst, du har byggt det här själv. Ja. Det är fan bra gjort. Ramen alltså. Har ju en kompis då som hjälpte mig och skar ut i plåt. Mm. Så det var jävligt snällt att ramen kunde lösa det. Men sånt här alltså, allt. Det är en magnetbroms från lastbil som bromsar ner drivlina som man sätter. Ja. Så det är magnetfält här emellan. Ja. 192 volt DC som bromsar. Och sen har man lite triggerhjul och grejer och lastcell som känner av hur mycket det är. Mittenpartiet trycks neråt, så omvandlar ju datorn då.
Fan vad främt. Alltså, det, är... det räcker ju inte att vara ett geni och kunna mappa bilar. Man ska vara ett geni och kunna bygga en egen bromsbänk också. Det är bra gjort. Ja, men det är kul att det funkar. Ja, det är det funkar ju riktigt bra. Men har du mot och jämfört med en annan bänk? Det här är ju man köper. Ja. Sen finns det ju alltid bättre styrningar, men det här... Ja. Det funkar ju inte de pengarna just nu, känner jag. Ja. Det, är inte, det var inte gratis det här heller. Men vad är det vi ser nu då? Ja, nu har du ju... Den svarta... Ja, det är vridmomentet. Det är vridet. Nej, hästarna och sen hästarna. Har du vridmomentet. Och du toppade på hästar. Ja. 404 och sen 520 newton. Sen har du det här nere. Ja. Mot laddtryck går ju också att dra upp. Ja. Vad har du laddtryck nu? Ja, det är 07 ungefär. Ja. Vad ska du upp i då? Nej, det blir bara det. Det är ingen laddtryckstyrning inkopplad, så det är bara här. Nej, det här har varit innan. Okej. Det är värsta värmefläcken. Hot, hot. Kanske var när den tog eld sist. Ja, kan vara så. Fortfarande. Allt under två bar, inte det vinterbil. Vad laddade du då innan du sprängde din motor? 2,1. Satte du på en klibba som gav 15 hästar? 5. 5? Ja. Då den sprängdes. Du kan få en bild på den klibban, tror jag. Ja, vi kan se. Farliga om det. Jävlar, nu startar det ett motorn. Ja, nej men... Flashy blue lights everywhere. Oj, oj, oj. Hallå. Vad är det här? Ja, det är lite ett extra knackskydd jag har anslutit på bara. Får man ett litet hum om något går fel eller knackar eller något. Så det... Ja, det är bra. Jag trodde det var de som hade satt fast något. Nej, det är jag själv. Så jag har ju den går ut av bara på ett cigarettuttag. Jaha, fan vad smidigt. Ja, det... Sitta där och koll, vet du. Mm, visst. Man behöver inte svänga så mycket när man sitter i bilen liksom. Nej, och mappar. Nu är det dags att göra en liten mellanservice. Ta bort stiftet och kolla så att det är rätt färg på det, eller? Ja. Checka av lite så allt mår bra. Men det är fan bra. Det är bra. Dubbelkolla allting. Så slipper man sitta och gissa sig fram. Ja. Hur ser det där ut då? Ja, men det ser skapligt ut. Det ser bra ut. Ja. Det finns lite små justeringar, men vi är ju inte färdiga än så. Nej, men då. Det är inte något åt helvete i alla fall. Nej, men det är bra att mellanchecka lite. Ja. Känna av så att allt känns bra. Eller hur? Ja, det är viktigt. Du sitter där som en liten dam. På en bänk. En liten pojke. Men han är jätteglad att han har fått en egen KZR-tröja. Välförtjänt. Välförtjänt, ja, han har kämpat. Det är bra jobbat. Kanske du som är nästa gång då. Ja. Okej hörni, stort tack för att ni har kollat på den här videon. Jag kommer avsluta den här nu, men ja, det är lite hackigt så här just nu, men det blir lite bättre så fort vi har fått komma i ordning. Men superskönt att vi har kommit en bit på vägen med nya flytten, eller vad man ska kalla det, tillfälliga flytten. Så nej, det ska bli skönt. Så fort det är klart nästa måndag, då förhoppningsvis slipar de, fixar, trixar, får vi se hur lång tid det tar. Sen efter det så kan vi börja flytta in. Och då ska allt sättas fast. Och då ska det bli klart också. Så det känns ju bra. Men som sagt, stort tack för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas ändå ni tyckte att det var något bra. Kommentera någonting ifall ni känner för det. Och prenumerera gärna på kanalen. Om ni tycker det är något bra eller intressant. Så ses vi till nästa gång. Tack ska ni ha. Hej.